Sådär, jag tänkte presentera EDR:en och i samband med en av de elakaste malware- och kryptovirus jag har stött på under de 2 år jag har provkört EDR:en. Så jag tänkte att när jag väl har fått det här inspelat så ska ni få se lite hur EDR:en kan hantera post-execution rollbacks. Och det är ju som så att normalt sett så plockar EDR precis som klassiska antivirus saker på pre-execution, det vill säga titta på grejerna på väg ner till disken eller på väg in i minnet och konstaterar om det här är välkända problemfiler, om de kan göra en dekryptering på filen och se om den inte borde tillåtas exekvering. Man har on-execution som i princip handlar om där man kör grejerna, där den tittar på vad som händer just nu. Och vi har framförallt post-execution, det vill säga eftersom vi började spela in under execution vad som hände. Så att om vi upptäcker att det här går åt fanders, här händer det saker som vi inte har sett tidigare, så kan vi då lösa de här grejerna efteråt, vilket är unikt för EDR. Jag har en burk som jag kör här i VMware som är en Windows 10 Pro. På den maskinen så har jag EDR installerad och där har jag också laddat ner allting jag kommer över från Malware Bazaar, det vill säga Zero Day Malwares, och framför allt så har jag fokuserat på VB-filer och på PowerShell-filer eftersom de är mer komplexa och går att gömma mer saker i än en exe-fil. Och framförallt så går de att göra polymorphic, vilket innebär att de laddar ner saker efter vi har startat dem och börjar kombinera ihop grejer och bygger en exekveringsfil utifrån saker de hittar på nätet eller som de går till en server och hämtar. Så att låt oss titta lite på min testmaskin och vi ska titta på de här grejerna som jag hittade idag. Vi kan egentligen göra så här, vi tittar in på policies och tittar på vad vi har haft för settings för min lilla sandboxmaskin. Jag har ju sagt åt systemet EDR att kör full protect både på suspicious och malicious. Kör kill, quarantine, remediate, rollback, och jag har på alla moduler. Och framförallt den viktigaste av allt, jag har på snapshots, det vill säga de krypterade snapshotsen så att den inte ska kunna ta bort de här grejerna. Om vi då tittar in på analyze så ska vi titta på hur det kan se ut. Som sagt, det här är 2 år av SentinelOne/EDR, så är detta första gången som jag har sett en riktig post recovery, det vill säga efter den har börjat göra saker på disken. Detta var ett PowerShell-skript som jag tog ner och exekverade som administrator för att trotsa alla regler. I det här fallet så berättar systemet att den har löst det här. Vi har dödat 7 processer, skickat 24 stycken grejer i karantän, ändrat 62 inställningar, delvis typ registry och så vidare. Man har rollbackat 2075 av 2079 påverkade filer. Den intressanta biten egentligen här då, det är liksom att titta på steg 1, threat indicators, vad fick den här att hugga på de här grejerna. Och det är ju klassiska tekniker som olika process tampering med event logs, anti-debug tekniker, försök att bypassa Windows antivirus eller anti-malware system, obfuscated PowerShell. De viktigaste sakerna i det här fallet är ju att systemet har detekterat att det behaves like ransomware. Det vill säga att den har påbörjat filkrypteringar i slutändan. Och dessutom då
ja, infostealers och escalation, försöker bypassa UAC till exempel. Den intressanta biten i verkligheten kommer ju när vi kommer ner på en explorer på vad som har hänt. Och här kan vi ju då berätta för systemet att plocka upp och visa egentligen vår storyline. Och då har vi en storyline som startar här i morse 09:27 11 och som slutar med att allting rollbackas 09:28 57. I det här fallet så har vi 4000 event. Det mesta rörande här gäller då filevent. Där någonting har varit inne och ändrat i filer. Vi har en nätverksanslutning som har gjorts. Och då kan vi se att den här PowerShell har kopplat oss någonstans. I det här fallet så har den gått till en IP-adress och därifrån så har den laddat ner källkod till mer PowerShell och börjat utföra saker med. Säkert hämta kryptonycklar också. Vi kan titta på vilka processer som har varit involverade i det här och hur den har gjort. Men framför allt så ska vi titta på det som är indicators på vad har hänt. Så vi scrollar ner och tittar. Då har vi ju klassikerna egentligen att den startar PowerShell från PowerShell och lite som vi ser här uppe så har den ju startat nya PowerShell, använt Conhost, startat fler PowerShells och så vidare för att utföra saker och göra krypteringar. Någonting som är lite ovanligt som jag aldrig har sett någonting lyckas med tidigare, det har varit att de registrerar 6 stycken services i Windows. Och gör det genom en bakdörr så att, för att bypassa allting. Tanken med de här servicerna är ju att nästa gång vi startar upp maskinen så ska det liksom finnas saker kvar som ja, krypteringssystemet kommer helt enkelt ligga i maskinen körande som olika services. Tittar vi då exempelvis på filerna så kan vi ju se hur allting har gått till. Mycket genom att vi ser att den laddar ner, skapar filer. Den skapar egentligen PowerShell-filer som den i princip går ut på nätet, hämtar, parsar, bygger ihop. När man då kommer tillräckligt långt in i det här, vi kan se att den bygger ihop massvis med olika PowerShell-filer den utför. Om vi hoppar en bra bit in kan vi säga. Så kommer vi se att systemet pratar hela tiden om att vi har file modification och file renaming. Det innebär egentligen att den börjar med att kryptera filen, sen byter den filens namn till ett genererat namn och en genererad extension. Och det här hinner den göra på de sekunder som det här är igång så hinner den göra ungefär 2000 filer innan systemet hugger och konstaterar att det här stämmer inte alls. Och det är då vi ser egentligen att den har klippt. Så när den kom hit bort så började den då skicka saker i karantän, remediate och rollbacka. Och det intressanta om man då tittar på den här maskinen sen är ju då att om jag söker efter de här filerna idag så har den ju de filer som vi såg här i, de finns ju inte kvar utan de har ju skruvats tillbaka. Så att som sagt, det här är den so far den enda grejen live jag har hittat som har hunnit passera några bitar och några sekunder in och hunnit påbörja kryptering av filer innan den väckte tillräckligt många flaggor för att klassas som riktig malware. Hade det här varit ett annat anti-malware-system eller säkerhetssystem så hade vi hunnit få ett antal tusen filer krypterade innan det slängdes i karantän. Som sagt, så det här är en väldigt specifik feature med EDR från Enable. Och tack för mig!